Underbart! Tack! Sådär då, Erik. Då är vi på väg. Hur känns det? Ja. Gött, då kör vi då. Första fallskärmshoppet. Hur kändes det? Oerhört. Det är lite abstrakt om man faller fritt fall, men liksom det är väldigt torr nu. Det är häftigt. Det är det. Fort går det också. Bra jobbat.